I turned down all the lights. The world was waiting by, was waiting right outside, cooking like a dove. So I did my best. Vi filmar på en Yankee Car utställning i Arvika på parken, Arvika parken. Mycket folk, mycket bilen. Mycket folk, mycket bilen. Mycket folk, mycket bilen. Fantastiskt mycket. Mitt på dagen här. Klockan är ett cirka. Den 21 juli måste det vara. Fantastiskt det här. Den scenen har jag faktiskt uppträtt på. Det har varit uppträtt en gång i par gånger på 60-talet. 1968 var jag här. 71 och 76. 81. Fyra gånger jag var på den scenen. Plus har jag varit inne i huset då. I själva ghetton på Hakallen. Ett par antal gånger. Det var den gången jag var ung och vacker. Idag är jag bara vacker. Ja, nej du. Inte den gången. Jag hänger av för mig. Du ser, där kommer bilen. Jag såg Volvo hade Torkel Ramdahl när vi var på turné, minns jag. Faktiskt den första bilen vi kört. Det var en sån som Torkel Ramdahl hade. Skott ett Haugesund tävlingar, minns jag. Det var 1960 är många år sedan. 52 år sedan. Tiden går. Tiden går. Sol och skinn är fint, fint väder i alla fall. Jag ska snart gå hem och det är inte så mycket mer att filma naken. Det har gjort mycket nu idag. Det kan bli för mycket om. Filmen som är skönt idag. Det var snygg, va? Riktig drottning. Kanske hon som vinner showen. Kanske hon som vinner showen. Samma med alla vinnarna, det är bil som startar uppe. Jag är duktig att sjunga nu och spela. Fantastiskt att spela. Mycket bra. Dåliga applåder.